Tjena, Checke 78. Dags för andra delen i min Let's Play Medal of Honor Allied Assault. Förra avsnittet så gjorde vi basic training. Den extremt svåra basic trainingen. Men jag lyckades klara den trots att den var så svår. Och nu är det dags för första riktiga uppdraget. Mission 1. Lighting the torch. Jag funderade på om vi skulle titta på de här introna och det, eller vi skulle skippa dem, men det känns som om det nu är någon mot förmodan som tittar på det här, vilket jag inte tror, men skulle någon titta på det så vill man nog inte se de här introna utan vill se gameplay. Så jag kommer att skippa dem och jag kommer att spela på easy, och jag skyller på att jag inte har spelat FPS på väldigt länge. Det är väl en bra ursäkt. Okay. Yay! Finally, going to war. Okay, squad, listen up. This is a rescue mission, so watch the fire. Don't give your position away. Advance some cover and check the corners. Yes, sir. Okay. Där är två jag kan skjuta. Kaboom, kaboom. Om ni undrar så har jag spelat stora delar av det här uppdraget en gång, så jag har lite koll på vad som kommer att hända. Fast jag har inte spelat igenom hela, så slutet kanske blir lite svårt. Vi får se. Ungiltig! Ogiltigt! Nej! Nej! He's not taking. Han vill jag skjuta, men det kan man inte. Inte för nu. Boom. Och där har vi en stackare här nere som ska dö. Två. Okej, okay. Vi kör lite kamikaze här tycker jag. Kamikaze. Det brukar gå bra. I alla fall när man kör på easy. På easy kan man köra kamikaze, det är nice det. Får inte ens försöka spela bra. Okej, okay. Är jag fler? Nej, inte en. Där har vi en. Oh, det var nära friendly fire det. Jag tror man kan ha friendly fire, trots att det är så gammalt spel. Fast jag vet inte om den verkligen liksom registrerar, alltså gör att man får game over typ. Så smart jag är och laddar om. Fasen vad de har bråttom fram. Mina buddies här. Hey, chill guys. You wanna die? That badly? Tre headshots bara, okej. Okay. Ja, tålig jävel. Check the door. Råkar jag ställa mig så här bara? Ambush! Ha, dead. Where they are, det var ju bra engelska. Okej, okay. Where they at, dude? Oh, there's one. Ah, get away from that one. Ah, fan vad de slänger. Okej, okay, machine gun, säg det då. It's fun with machine gun. Only thing more fun is sniper rifle. Där var en jäkla med. Ja, men vad fan. Du är med dig. Keep going, okej.
got you covered. Move. Ja. Jag vet nog hur bra du har mig covered. Boom. You got me covered, huh? Okay. He got me covered. Oh, what the fuck, man? Who's shooting me? I guess they are. De kommer inte jag ihåg sen sist jag spelade. Det här mot så kommer jag ihåg det! Alltså här hade jag ett skott. Jag är så smart alltså. Nu ska jag i alla fall reloada. Nej, det går ju inte. Inte med det här vapnet. Nu får man skjuta slut på dem istället den rundan. Nähä. Jag tänkte väl. Yay! Första delmissionen klarat. Okej, okay, we should find Jack Grillo. Vad fan, har man så fult namn så borde man inte få bli räddad. Okej okay då. Health, yay. Drive away, walk away, please. Dead. Tycker de galor här? Ah! Vad bra att jag tar cover när jag reloadar va? Som sagt, skönt att spela easy. Sen är ju inte AI den absolut bästa på de här gamla gubbarna. Gamla gubbarna i det här gamla spelet. I don't need any health. I'm perfectly healthy. Man tar och dricker lite så blir man helt frisk när de har skjutit på en. Himla bra. Det var så de gjorde på andra världskrigets tid. Anyone else? Anyone else wanna touch my bullet? Okay. No, I don't want that. I like my, not my friend. I like my M1 Grand. Hey, dude. Thanks. They would have killed me for certain. Sover du eller vad fasen? Han såg trött ut. Hon är glad inte låt han sova. Kanske lite svårt att sova när man är i fångenskap. Ah, döda dem då. Ska jag behöva göra något med? Fasen. Let's keep going, of course, sir. One shot! I only need one shot for one guy. Oh, there he is. No, that was clumsy. Now where? A limp a little. Jävla klenis. Ja, kan behöva lite health. Åh, oh, han limpar inte längre. Han tog ett bandage, sen så haltar han inte längre. The documents and explosives I had were confiscated. Okay. We've got to recover them or this mission is lost. All right, sir. They're probably in Dart's office. Hey, I remember to have a full clip. No, I want to kill him. I kill you. Ha! I took him first. Da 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 da. Bam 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 bam. Look alive. Ska jag se levande ut, okej? Ja, så måste man vara precis bakom för att han ska fortsätta springa. Shooting the spotlights will get their attention. Okay. I will avoid them. I stay here in this bush forever. No. Mm-hmm.
I don't have any explosive. Stick close, Lieutenant, and I'll show you how to avoid detection. Ja, bäst att öppna ögonen då. Monster! Nej, det var det kanske inte. Jag vill ha monster. Ah! Vi förvarnar när du ska springa. Like 3, 2, 1, go! Spotlight. Yay, we made it in! Way! Now don't get yourself killed. Take it easy, dude. Yeah, look out. Yeah, who should look out? Look alive. Do I look alive? I can't see myself. I hope I look alive. I kill him. Missa på en... What? Who's shooting? Oh. Tror det var att de sköt på min grillo. Ah, oh, health, I need it now. In here. Okay, we found the documents. Now let's get the documents. Yeah, explosives. Me like. Okay. Yes. They kill him? I kill them. Boom. Come on, dude. Let's get out of here. Hello, come on. Wow, han vaknar. Bara hoppa rätt ut. Oh. I'm so good right now. Just phoning around. Here they are. Yay, explosives. Let's go. Yeah. Over there. Where? They are. Ah, there. Okay, what? What? Where we go now? Now! Yay! I got explosives. We'll have to blow that gate. Ja, tack för att du berättade. Whee! Let's go. Let's kill some more Nazis. Är det fler? Nej, där nere är det nog fler. Where? Who's shooting? I think they are right here. Ja, vad bra det här går. Ah, men kasta inte sånt, det är fusk. Health! I need health. Thank you. Det var riktigt bra gjort av mig, tycker jag. Just den sektionen då. I'm not even trying. Jag kan skylla på det i alla fall. Okej, Grillo. Where to now? I think Grillo is gonna leave us now.
the rest of the explosives yep. And sabotage. Och då lämnar jag också den här videon. Jag ska försöka hålla de här let's playerna lite korta. Och kör man ett helt uppdrag så blir de kanske lite långa. Så jag delar det här uppdraget här. Så ses vi förhoppningsvis i nästa let's play här. Glöm inte att gilla, kommentera, subscriba. Bye bye.